hoping to blow you away and secure their place in Saturday's final is Sweden! Väntan är över. Hela Europa ska nu äntligen återigen få möta den sensationella Loreen. Västerås och hela Sveriges stolthet. 2012 klev hon in i Eurovision och gav oss vår första vinst sedan 90-talet. Och vilken vinst sen. Euphoria låg etta på fler europeiska topplistor än någon vinnare tidigare. Som stor favorit är såklart pressen extra hög på dig. Fallhöjden är högre, förväntningarna är större. De andra bidragen tävlar mot 36 andra låtar. Men Loreen tävlar ju också mot Euphoria som publiken såklart minns och älskar. Men vi har ingen större scenisk kraft i Eurovision än just Loreen i det här tekniskt krävande numret där varje kameravinkel och tajmingen i det stora taket måste sitta på millisekunden. När Loreen nu bryter sig loss och ut och skickar sitt ljus och sin energi över scenkanten ut över världen. Det är stort artisteri. Låt oss nu njuta och vara stolta över vår Loreen. Kör hårt!